I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa, Sniffer94 är tillbaka och idag så kör vi lite Crash Bandicoot 2, Cortex Strikes Back på PS1. Och förlåt mig älskling ifall jag använder ditt gameplay, om man ska säga så, för det är ändå typ ditt, det var du som skaffade det. Men du ville inte göra commentary idag, så, eller ja, göra commentary som typ, jag trodde att du ville typ. Så nu gör jag det, om man säger så. Nej, men det var så att Ronja ville göra monoslogs ändå. Så bara att hon ska göra dem individuellt och göra dem ensamma, så jag inte är med, kan man säga. Jag kanske är med någon gång då och då, men för mesta det så ska liksom det vara henne då som ni får lyssna på. För vi tog verkligen till oss den kritiken som någon sa, att det känns som det inte är Ronjas kanal, och då får jag försöka skärpa mig lite, för jag är gärna med överallt, känner jag. Så någon gång så får hon ta och göra lite någonting själv faktiskt, för det, eller inte göra helt själv, jag är alltid med och stöttar och så, för annars så blir det typ inte gjort. Men ja, som sagt, skitsam, det är inte det vi ska prata om idag, utan det är recap på våran halvårsresa. Hur gick det egentligen? Förväntansfullt jävligt bra faktiskt. Det var ingen billig halvårsresa, om man säger så. Jag spenderade nog jävligt mycket pengar där, kan jag säga. Det gjorde jag verkligen. Men vad fan, man måste ju unna sig någonting, och liksom det är inte varje dag, det är ett halvår liksom mellan där man älskar, och jag tyckte verkligen att vi kunde verkligen unna oss någonting speciellt. Och alltså det var som att ha lite semester faktiskt, och vi är mycket i Göteborg och så, men just nu kändes det lite så här speciellt liksom. En dag så valde Ronja någonstans vi skulle äta, och en dag så valde jag då. Så här var det, första dagen då, vi vaknade typ klockan 10 ungefär, ska jag tänka mig. Och så tog vi buss till resecentrum i Trollhättan då, Trollhättans resecentrum. Hoppa på tågabtåget, och det är lite såhär käckt och gammalt tåg typ. Lite såhär, ja, lite såhär gammalmässigt, lite såhär gammalt stuk är det. Så det tyckte jag var extra käckt. Ganska fullt på tåget, så vi hade ganska stora problem att försöka hitta platser, men vi hittade till slut. Och alltså det tyckte jag var lite trevligt sådär, liksom, lite såhär mysigt, för det är inte varje dag man åker tågab, om man säger så. Det är inte så ofta den går. Man brukar ofta åka SJ eller Västtåg då, som det heter här i Trollhättan då. Här i Västra Götaland så är det så. Heter det Västtrafik. Precis. Det första vi gjorde då var att typ köpa lite något gött. Och Ronja köpte en cappuccino på stationen i Göteborg när vi kom fram. Och sen stack vi direkt till vårt hotellrum. Och ja, precis. Vi pratade med dem i receptionen, och bokningarna har funkat perfekt. Vi fick jävligt bra pris för att stanna där en natt. Det var kostat 1190. Och då får ni tänka på att det är Gotia Towers då, så att det är ju ett femstjärnigt hotell. Det är nästan bergis på att det är, särskilt med den, allt de har och all service och sånt, så kan jag räkna med att det är ett femstjärnigt hotell liksom. Och precis, vi köpte det billigaste rummet, för som sagt, vi är inte gjorda av pengar. Men vi planerar att ha en lika fin resa när det är ett år mellan oss. Och det är det tyvärr på jul typ, så det kanske inte är öppet då, men vi ska kika på det. Men så liksom, ja, vi planerar definitivt att ha en till resa. Men så ja, precis, första dagen då så gick vi gärna direkt, och eller just det, vi hoppade in i spat gjorde vi. Vi var på spat och hade det jävligt mysigt, om man säger så. Ni som har tittat på måndagsvloggen hos Ronja vet hur mysigt vi hade det. Och precis, vi bara chillade helt enkelt. Och det var så jävla coolt, för det, man kunde liksom, den här bassängen då typ, eller den poolen, den var liksom ute på en balkong typ, så man kunde se ända ner, för allt var liksom, vattnet var på ett glas liksom, så man kunde se ända ner. Så det var jävligt coolt. Så är man höjdrädd så rekommenderar jag ju inte det. Så gick vi då på Liseberg efter det då. Eller först så käkade vi lite sushi. Och jag käkade lite nudlar med kycklingspett. Sen gick vi på Liseberg och chilla som fan. Helt enkelt bara. Vi fick en stjärnvinst, fick vi. Vilken stjärnvinst. Vi fick se Labyrinth live. Sen så, ja precis, hon köpte en CD-skiva till mig, och hon köpte lite filmer till sig. Och liksom lite såhär käckt liksom, men bara allmänt kul liksom. Och dag två då, så
Ja, vad ska man säga? Vi käkade en jävligt god frukost. För att som sagt, vi gick till hotellrummet direkt efter då. Efter vi var på Liseberg då. Men så var det med det. Vi tog en liten drink och så chillade vi i hotellrummet. Men dag två då, så gick vi också på Liseberg. Vi lämnade vår packning på hotellrummet, eller inte hotellrummet, men på ett ställe där man kan lämna sin packning i alla fall. Så gick vi på Liseberg. Sen blev vi lite trötta på Liseberg och då åkte vi till Nordstan och käkade på Pizza Hut, för det var där jag ville käka. Och sen så fixade jag en piercing till Ronja och hon fick sin första septum. Jag är så glad att hon vågar göra det, för jag tycker septum är jävligt snyggt på tjejer. Och så var det med det. Hon fick sen en jävligt nice piercing. Det var jävligt kul att hon vågade det. Så Barabella studion är riktigt awesome om ni vill titta in där, om ni bor i Göteborg då, ifall om ni vill pierce liksom. Vad gjorde vi mer? Vad har vi gjort mer? Just det, vi köpte det här spelet, Crash Bandicoot. Köpte lite spel på Game. De hade väldigt gamla spel där, så jag drogs till det direkt liksom. Sen så att, ja precis. Fredag var ju åka hemdag, så vi var åkte till Liseberg igen sen. Var där, åkte hem. Och det var typ det. Det var faktiskt typ det. Och sen också tog Ronja en drink då, en nice, jordgubbsdrink på, Heaven 24, och det är längst upp i Gothia Towers. Så det var jävligt nice faktiskt, det är sjukt nice utsikt där alltså. Alltså halvårsresan var jättemysig och jättetrevlig, det var alltså jätteroligt, verkligen, det var otroligt roligt. Men precis, så det var recap på halvårsresan, hoppas ni tyckte om videon, lämna gärna like och kommentera gärna. Ha det gött allihopa, vi hörs, hej!